visa hur man 3D-printar på en 3D-skrivare. Okej, okay, men vad är det en 3D-skrivare? Det är en sån här sak som kan i det här fallet printa ut objekt i plast. Det finns olika 3D-skrivare som kan skriva ut i andra material, men idag ska vi visa hur man skriver ut i den här plasten. Okej, men hur funkar det precis? Hur fungerar det med 3D-skrivaren? Vad måste jag göra så att jag kan printa och skriva en katt kanske? Vi har en liten katt här som jag har skrivit ut i den här skrivaren. Du kan tänka på att du kan jämföra 3D-skriva med och 2D-skriva. Bara att vi använder inte papper. Vi använder plast och skriver ut lager för lager. Precis som en 2D-skrivare också skriver ut lager för lager med bläck. Okej, okay, så det behövs en bild först eller hur fungerar det? Det behövs en 3D-fil. Okej. Okay. Som man gör i olika program på datorn. Det finns både enklare och svårare program. Mm-hmm. Okej. Okay. Så vi ska alltså printa med den här plasten med den här maskinen och så ska vi gå in